Du vet att vi ska spela badminton, typ nu? Jo, alltså jag kan inte det. Jag är jätteledsen, men det funkar inte. Men vi spelar ju badminton varje torsdag. Ja, ja, jag vet, men jag har någonting att fixa med. Jaha, vad är det för grej? Jag ska bjuda någon på middag. Ja, någon? Ja, en vän, eller en speciell vän. Ah! Så, vi ses. Ja. Jag visste det. Jag visste det, jag visste det, jag visste det, jag visste det. Vad visste du? Jag tror att Agnes är kär i mig. Sa hon det? Nej, inte direkt. Men hon ska bjuda mig på middag. Jag som har varit kär i Agnes hur länge som helst. Va? Har du varit kär i Agnes? Mm. Oj, det är det ingen som har märkt. Jag vet.